Champagne, cava, prosecco, bubbel, spumante, cremant. Alltså, kan man inte bara kalla potatis en potatis, Mats? Det är klart att man kan då kalla det ett mousserande vin, men om vi skulle bo tillsammans... Nu fick jag det i huvudet, ja. Hur ska man prova champagne? Det ska vi titta lite grann på idag. Ja. Vi då använder ju färgen, tittar på vilken färgnyans det har. Och sen kan vi också då titta på bubblornas storlek. Och så ska man då kunna avgöra exempelvis om det är ett vin i den traditionella metoden som har små bubblor. Eller ett vin i den läskedrycksmetoden, stora bubblor. Men säger det något om smaken? Nej. Eller säger det bara något om hur bubblorna har kommit dit? Liksom? Jag kan ju, om det är väldigt stora bubblor, så kan jag nog nästan gissa att också hur jag upplever bubblorna i munnen kommer att vara mer aggressivt. Och, eller är det väldigt små bubblor, så kommer det vara mjukare i gommen. Bubblorna nästan smeker mitt gomsegel som vispat grädde ungefär. Mitt gomsegel lever life nu. Brioche-tonen. Brioche, ja, precis. Men glasen då? Vi har ju fler glas här. Ja, är det? Det här är den nya typen av champagneglas som är väldigt... Visst var det gott att dricka i de här? Det här jag dricker. Glaset betyder ju mer än man tror. Exakt. Flöjtglaset. Sen har vi koppglaset. Ja. Som sägs då vara en avgjutning av Marie Antoinettes bröst. Men det här glaset är kanske trevligt, framförallt om man ska stapla och göra sån här champagnepyramider. Men det är ett dåligt glas att dricka och prova mousserande vin. Men vad tror du om det här? Jag vill utmana dig med ett annat glas som alla sportstjärnor dricker ur. Mm. Känns också som en... En variant för vinnare. Skulle jag vinna Wimbledon, så skulle jag absolut välja att dricka. Att dricka ur denna? Ja, fast det här ser ju mer ut som knatteligan. Det här, det är en pokal som pokal. Alltså är det den som håller pokalen en vinnare. Ja, och det är klart. Och så är det med det. Champagne, mousserande vin, är ju så förknippat med fest. Man ska fira något. Eller så. Hur? Det känns som att mousserande vin är som liksom någon slags festens kameleont. Att den funkar för liksom stenhårda rappgänget. Gud vad jag lät vit och är gammal nu. Men du fattar vad jag menar. Likväl som det funkar för liksom F1-förare eller liksom bröllopsgäster eller kungligheter. Eller, det funkar ju överallt och signalerar alltid fest. Men du, vadå Mats, det här med att vaska då? Som folk håller på med. Bryt. Jag skiter i det här. Man blir ju förbannad. Det är så respektlöst. Nej.